Rato. Evet, boss kill sen bro oğlum sen. Fan fick du en spel ifrån? Jaha just det, den är kvar i handen efteråt, just det. Smak på den. Åh, oh, den är bäst. Ja, han ska ju dö. Oj, han ska vara kvar. Var kvar som fan. Den du, oj, jag den kommer dö. Jag kommer att hoppa där. Blast. Minotaur. Oh, cool. Ja. Är det samma skräp igen nu? Nej. Helvete, det där. Boffa hoppat. Boffa kron. Boffa kvöd. Gjut. Boffa kron med gjut som fan. Ja, gjut som fan. Som man skiljer så mycket. Hammarlack är det bästa att boffa med. Den är poisonous nu och har noll attack, den kan inte dö, den kan inte dö eller någonting. Ja, vad är det? Jag gör det. Sluta kan vara snigel. Va? Sluta kan vara snigel igen. Är du stå fast för det? Vad kommer det ifrån? Jag vet inte. Han lever inte sitt namn då. Han kallar ju en massa grejer. Alltså det började ju med konstapel Arla när vi spelade H1 för 5 år sedan. Sen övergick det till Snail. För att Ville börja säga Snail. Nej, var fan kommer du ifrån? Jag har inte Snail. Det var inte jag som sa det. Konstapel Arla blev ju Snala. Sen blev det Snail. Sen blev det Ailer. Sen blev det Snailer. Sen blev det Snail. Snailer. Och Snail är ju Snigel. Ja men var fan fick jag det ifrån? Var fick jag Snigel ifrån? Det var ju på Rocket League. Han var, väl, han var väl slö och blev kallad för snige? Nej, han höll på hufs i röven på en. Då sa Ville fitt snigel. Där. Oj, oj, oj. Och då blev det så. Det är ju rätt kul ändå. Det var rätt kul. Lite skoj. Skoj som fan. Korre. Kora på snigen. Nej. Oj, hejdå. För helvete. Vad fan är det? Jag har försökt stänga kort. Wow, så jävla gift alltså. Så jävla gift. Back the plank. Fuck off. Det där är ju fint kort. Kolla när jag får... Ja, du får ett jävla skräpkort. Skräp var på fel. Ulle, ulle. Men det är bra. Vad fick du nu? Paladinsekretess. Bra, sekretess fick jag. Testbelagt saltsnus. Kan det vara en bis? Getaway. En get iväg. Jag måste pissa.
Står han i gränden? Gud som snuser. Ja, det är ju satans roligt. Får du pissa i kärnan eller? Någon jävla iceblock du har alltså. Vad är en iceblock? Det är så jävla röta har du. Fjärde vinsten idag då. Jag måste köra framåt, men du har ju, det är ju bara tur. Allting är ju bara tur. Va? Men jag har ju varit fyra rad. Jag diskarade hela med en däck. Är det en jävla hand? Diskarade jag typ 7 kort. Ja, du fick ju 10 mana för det. Ja, och så drog jag 3 mana kort. Jävla värdelös kort där, det är bara astral skiter. Du kan få sparka, så kom på det. Du, jag har bästa kortet i spelet i handen. Nej, är det så? Slänger bort det. Kan du då? That's incredible. Det ut. Där är stuvat. Hur ska jag säga till honom då? Det är ingen som kör säger till honom. Ja. Då måste det gå till en endgame innan han är bra. Då är det påtryckt. Innan du hinner dit. Så jag tänker inte spela det nu. Hora jävla hora. Det där var ju inte bis. Vilken gris. Mm. En grusering. Hejdå. Fy fan. Har du mitt nästa topdeck? Ja. Fy fan, det här behövde. Oj. Vad fan? Vad var det? Samma totem, det behöver jag. Det här gör vi. Det här gör vi. 4-11. 2 stycken jävla bloodium som kom därifrån. Hade de på handen? Herregud. Ja, det hade du behövt. Herregud.
Herre jävlar. Herregud. Vad gör du så här? Nej men fan. Ett skämt. Det är ett jävla skämt är det. Vad i helvete är det här? Vad är det inte jag tänkt på? När du spelar ut en minion, du får alltid samma kost på morgonen på spelen som minion. Asså? Jag tror det. Sant. Nej, det är ju för inte. Det är en sån. Jag sjunger, men det känns som det. Nej. Nu är det 6 månader. Men det var det inte. Okay. Nej. Men för fan. Ge inte en arm. Okej, okay, nu ska jag se här. Vad kan jag göra? Ut med handen. Ska jag säga face? Fjuset på honom. Ja, det här gamet. Fy fan. Ja, du blir avriden konstant. Ja, men vad fan är det här? 5-0 nu. Han rider av dig. Du får ju jävla Degadon-skiten hela tiden. Du är sick. Bror du sick? Brotar och tuck. Suck bro. Se till när du blir lefodet. Jag startade förut, bjöd in, men det var ingen som gjorde mig. Vad var det för spel? Jag tror det. Det var ju bannat. Nej. Jo, jag bannade. Oh yes! Ah, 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 ah. Så vi kör det som måste alla vara med och det är tveksamt om alla kommer. Lämnar man upp? Du måste ha 2 över. Det är 6 stycken. Man kan inte vara mindre än 6. Man måste ha 6. Fan, jag levlar upp nu. Är man halvvägs? Fan är det? En 5-5, jag tar ner. Okej. Det är normalt. Oh. I can wait. Nice. Fishing all day. Vad fiskar du? I can wait. Fisha! Det är fan det bästa kortet spel. Jag måste leva. Oj. Men det här är ju bra. Ja. Jämt game, hörru. Herregud. Jag har den vid mig. Jag har redan gått utanför kontaminkontroll där. Tre damage nu. Men för fan. Är det någonting? Kommer du på någonting som inte är bra? Ja, men det är bra. Jag har 2 stycken. I alla minnen plus 2. Nej, bra 4 sjuk. Det är också bra. Det är okej. Det är aldrig. Men hero power ger 3 damage på grund av den här. Jag kan inte lägga ut ett kort. På grund av att jag har overload. Alltså, jag är död. Du är alltså död. Jag hör det. Åh, jasså. Vem fan får en 5-5 av turn 1? Av turn 2 så buffar du din 2-3 till en 4-7, va? Vad fan är det? Ja, det är så jävla gutt det. Vad fan är det om? All skill. All skill, bitch. Turn 1, 5-5. Jag kör shaman också bara för att jag har ett quest på shaman. Quell. Vad sa du? Ja, ska se hur det här går. Vänta sen när det var ett drop sen.
My ability in evil. Åh, herregud. Alltså, det är inte så bra, men fan. Jag blev olurad här, jag kan inte spela någonting nu, ser du. Jaha, det är bra. Tänkte inte. Jag såhär, jag vågar inte chansen. Avriden. Då blir det. Ja, ja. Kul, det kanske har chansen. Bitning. Får jag inte ens en morgon, ser du? Nej, det är helt jävla låst. Det här tar den. Jävlar. Nej, men det är inte bra. Tjena då. Kan inte jag få en bra grej? Får satsa. Fri mig! Vi fann typ 10 kort på handen. Nej, så jag väl. Det där är inte gud. Fan, har du någon gång fått något dåligt? RIP guld, för fan vad det kostar. Det är så dyrt. Va? Vad var det? Vad var det som hände? Rätt så god då. Den ska ju dö. Vad är inte gud. Jag kunde träffa din 4-3, alltså. Hyfsat boost. Höger? Nej. Nej, det var bra i sig. Jag vet inte. Det är det. Twistar. Ja, skitsamma. Det är... Gå som det går. Vad händer så? Vi är 6 pers i det här, så kör vi inte... Lämnat. Du får inte få mig alla. Det blev ju bannat. Det är upprop. Jag tror alla utan Pone kan vara med. Har blivit bannat så? Vi kan inte Pone honom. Eller ja. jag tror inte han kommer offra sig. Offra? Vad har du på tjej? I come around time. Bra offra, han måste offra. Ja men herregud. Jag fick ett card. Jag ser alltså. Men jag säger bara, jag är på. Jag är på. Du är på. Nu blir jag avruden, tror jag. Nej, jag ska inte säga det. Men det är den sista spelet ni får utspela. Det sista kortet finns det lagt. Men jag tror inte du har haft någon sån här riktigt dålig grej ändå. Låt oss ha en sån här gangloser-grej med henne. Nej. Får inte komma ut. Nej. Det är mig. Tack. Den tar jag. Kan du få elemental destruction? Elemental destruction? Nej, men fy fan. Det var ju fan fy. Kan inte spela ut någonting? Jo, nu får man bara döda. I protect. Protect. Also attack. Gratis drogs. I protect, but I also attack. Gamla kameran, vet du. Gamla, just. Nej,
är ju risky som fan. Jag vet inte om jag har drakar i. Nu kommer det. Nu kommer det. Var det någon minion då som kommer så? Ja. Nu kommer det. Oj. Ut nu. Kasta den. Är det någon av er som kanske är kinesiska eller? Ka-chon-sha. Ka-tol? Ka-tol? Kam-bai. Kam-bai. För fan. Han fick inte vara med där. Han fick inte vara med. Åh, på satan. Men för helvete. Visp! Ja, vadå stup, vad fan händer? Där har man! Lejon! Det här är inte bra. De skyddar. Oh, nej. Alltså, vad fan ska jag göra nu då? Måste ju fan trada, måste ju fan få lite HP med. Annars kommer det vara kört. Annars kommer du göra en spel så alla är klara, så kommer man inte kunna göra någonting. Fy fan. Så klart är du. Och lever upp då. Ja, där har vi. En vasp. Fy fan, så kan jag vara röt jävel. Där försvann han med. Jävla pissspel. Oj. Det är bara inte sant. Va? Och då träffar den. Åh, det måste vara den mest turen i världshistorien. Ja, alltså det här är jävligt. Jag har löpt så mycket tur. Nej, det här är brutalt. Nu har du tur som fan. Ja, tur som fan. Vad är det för dig? Jag kommer döda så törd typ. Ingen jävla tur här. Va? Jävlar. Var det något? Dragon Doom. Nej. Vi ser om han har Dragon Doom. Nej! Jag visste, jag har ingen spel. Har du någon spel så det kan man tro. Eller drake. Nej. Nej, inga drake. Nej, så jävla kött. Va? Tog på is. Åk tillbaka. Just det. Kostar mer. Kostar mer! En gratis vasp. Ja, för det snygga. Nej. Här har vi. Thanks for the insect. Thanks for the insect. Det är bra. Låt som det. Nej, jag tycker mig död med sjuksjön. Så tar jag med den här tröjan. Ragnar. Men som Woflamick, vad händer? Ragnos. Jag hade bara dina miljoner att dö nu. Ja, var det close nu? Nu då, dö. Draw your own hand. Nej, jag kommer inte ihåg. Ragnarök, snälla. Nej. Ragnarök. Jag har tre chanser på oss. Där kommer. Dinosis! Ja, det är bra. GG, well played. Bra game. Det är inte över det. Du måste säkert testbelag. Testbelagt då. Du har 9 kort på hand och full på. Jag har inga kort på hand och skit på. Vad fan? Jag får 3 nightmares. Kan göra björntrappa, ja det är det. Trappande björn. Seriöst, jag har 3 nightmares. Vad är det om? 3 nightmares. Helvete. Du fick fan ju se din där, vad fan fick jag? Det första gamet vi körde så hade jag ju för fan... Vad hade jag då? Typ 2 stycken Alexstrasa.
Jag tror fan shaman är dåligt. Jag ska jag köra nu. Jag ska köra shaman. Visa upp hur man gör. Visa upp hur man gör röt. Det räcker inte vara tur som jag leder med 6 nu. Det räcker med tur. Jane, ja, du har vunnit tror jag. Vunnit med tur. Där har vi bisträcken. Det är direkt. Nej, jag kan gå in. Vad fan? Det kommer på 1-1 eller? Ja, men det gör vi så här. En bisträcket. Du ska ut med en till alltså. Nej! Ja men. Varför? Bo Windview är med igen alltså, liksom varför? Jag har inga plays. Nej. Du kan ju slå på slöt på honom. Gör det. Ja, du sa det. Ja, du får ju ta, du får lägga ut hur många du vill. Diska ut. Okej, missas. Ja, det funkar ju. Hur långt i framtiden är du? Jag har inte sett något. Ska du åka på ett storstryk? Stryk av gibrar. Den är rätt god. Oj. Oj. Vad fan? Har han fejlingsspel? Han tradar inte bort mina fejlingar. Det är du som ska vinna det här. Du ska få ansikt. Ska du bara hiva ut sån? Ja, ut med sådana spel. Kom igen! Nej! Du skäm. Ja, nu. Vad är det? Vad är så bra ut? Det är ett jävla skämt. Jag ska trada mina feting. De ska vara med alltså. De formar spels. Vem fan? Konsvöl! Nu är det OP. OP stuff. Yes. Vad gick. Haste makes waste. Think I am pretty dead, maybe. Där är han. Nej, nu måste vi ha tur, tur. Vi kör på gibberöjare alltså. Men för fan. Vad ska man göra då? Vad ska man göra? Vad händer? Man kan ju bara göra. Ja, nu har du inga gibberöjare kvar. Ja, men herregud, tredje gången får du. Gibberöjare. Men du ser alla spel jag får liksom. Det är inte spelat någon roll om jag hade spelat ur riktiga minnen. Jag hade ju fortfarande förlorat på grund av Gibrera. Eller på grund av spelet. Präst vinner man lättast med, tror jag. Det är ju fan sjukt liksom. Gäller att bli avrädd. Ove AI. Han skrev ju spara, det är en sak som säger. Han har aldrig fått spela sen en ny expansion kom ut. Det är som dåligt kort.
Ludde. Ludde. Ludde gör jobbet. Ludde. Är det Ludde? Ja, Ludde kom. Ready for action. Det var ett Ludekot ännu sen beta. Vad fan? Oj, nu åkte han. Hejdå med han. Alltså om du lägger ut ett kort nu på Felixfeld, då jävlar. Hur konstigar det handlar dig? Döder du? Ja, du ser. Ludde fick åka. Okej. Nej då. Jag har en combo. Vilka då? Oj. En slår vi på. Nasche. Drämmer. Oh, fan. Fan, jag tror fan ingen kommer jag dra med korten. Healing rain, va? Eller hette det? Healing fucking shit. Hatten? Hatten! Han har hatten. Han med hatten. Oj. Här. Nu kommer de. Det ser ju mörkt ut här. Nu kommer de. Ett jävla ägg med. Ägg vad? Ägg. Jag tror det här kan bli en förlust nu. Nu är på G här. Ägg. Okej, bra början. Ej. Det var en endless. Jävla hatt igen. Oj. Ludde det mig? Ludde? Nej. Aha, han fryser ju. Nej. Är inte Ludde också? Nej. Det är han. Nej, inte Ludde. Bra. Är du? Är du? 12, 14. Är du fan? Jävla darkness, förstör det gamet för. Correct. Första gången inte hade däng mycket tur. Turn 12. Jag har på 10 nu. Dyngrik.